få laga lite mat ifall det blir strömma. Oj, nej. Pannkocka. Oj. Vilken tur att jag har en bromsa. Jag får koka äggnudlar här då. Så att, äggnudlar är så himla gott. Så det här ser mumsigt gott. Då för det är så här. Det är riktigt regnväder ute. Så det man ser här då. Oj. Det är östregn ute nämligen då. Sådär. Pannkocka den ska öka sig det här då. Den värdas östregn också. Och froskar också då. Oj. Det värdas regnväder ute i varför sen. Kommer man se det. Det regnar och froskar. Men nu går sent. Jag vet inte. Här. Jag håller på. Ja, vi ska se. Så kan jag laga lite stekt falukorv och så blir det då äggnulle här då. Oj, måste vi se. Oj, där kan man se ovädret. Eller, ovädret. Det åskar också då. Oj, den blixtar också. Det skulle bli. Blixtar som bara öppna. Jag har dragit lite sladdar här nu då. Till både datamodemet och till synta och sådär. Det är bara kylskåp på spisen, det kan jag inte åt. Men med andra liksom, kanske känsligare då liksom. Oj, vilket blixt, shit. Ska jag se. Det kanske var blixten som syns bättre nu med släcklampan. Satt på läge värme i alla fall. Oj. Det kan tydligen börja blåsa rejält också. Ja, det är... Jag ser att det ser ut med de här med sina blixtar. Här har det varit så varmt länge nu så att då kommer det väl en sån där rejäl urlandning. Oj! Vilken blixt! Oj! Alltså var det blixten? Den som blixten var nästan utanför fönstret här. De måste ha synts bra här på videon ju. Jag kan se om man... Kanske får en bra bild här. Oj. Det är alldeles dimmigt bort i bergen där, så att det är nog världens östregn där borta. Det brukar vara så, känner igen det där. Det är när man är borta 32 år i den här lägenheten. Sen kommer någon igen där. Oj! Oj, det var så gardiner fladdrar till när det rörde den här spallen. Det blir så här riktigt ljudtryck och så. Oj! Nu ska jag säga, då kanske det mesta som blir ännu värre nu då. Vad ska jag säga? Det är så här, ska jag säga. Vi får se en rejäl blixt nu då. Och rejäl ground. Så
se en riktig blixtstorm, en riktig knall nu då. Riktigt smäll, alltså det dånar riktigt ordentligt en gång i alla fall. Alltså, nej. Oh. Ja, jag tror att jag... Ja, den där kan stänga där, ska jag säga. Mm. Ja, ja, det där. Ja, det blir på sig där. Då har jag i alla fall fått... Ja, lugna ner sig nu, eller? Ja, då har jag fått med... Och det var faktiskt riktigt bra. Jag fick med en torska då. Åh, nu ska jag se. Det var ju bra... Fick med lite, åh nej, vad är kontakten här nu då? Shit, men, kan inte tända här nu då? Där, nu då. Nu fick vi se lite oska också, nu har jag stekt falukorven i alla fall och nu är nog nudlarna kokta där så att det kan ju bli strömmarbrott nu när det blir så här just att då. Så då har jag i alla fall fått gjort lite check nu då, så det var ju bra. Och kaffevatten har kokat in så att jag där kan hålla på flera timmar här nu då, så att man vet ju aldrig om strömmen bryts, så att, men som sagt var hoppas ni tyckte det var kul och fick se lite åskväder också då, lite blixt och så att kul var igår filmade jag ju regnbågen då, så att det var ju roligt, så att och sen blev det åska och regn och sånt idag, så att det var en del duktiga blixtar där faktiskt. Jag ska se om man kan backa tillbaka vinen där, så kan man liksom bara plocka ut sina blixtar och så man kan få en klar bild där, de kan vara ganska stora så där. Det smäller ganska duktigt gjorde det, så att, men som jag alltid önskar, så önskar jag alltid bästa väl med och så där, så att då har det bra och det bästa att vara med. Hej hej.